Wow, long time no see. Jag är så glad att vara tillbaka här. Det känns så skönt. Jag har saknat mitt bord, saknat min studio. Jag har varit på en månad, lite över en månad lång genomresa genom Europa och haft semester, men också med semester kommer det alltså en massa reflektioner, och i alla fall jag och min man, vi brukar alltid planera om livet och gå igenom hur saker och ting fungerar, vad som inte fungerar och så vidare. Det är som en sorts reset för oss. Och det är precis vad jag har ägnat mig åt. Det är därför jag kommer tillbaka här i full force. Och jag ska ta den viktigaste nyheten bara rakt upp och ner. Jag har försvunnit lite från sociala medier. Under min semester har jag postat ganska mycket, för det har hänt ganska mycket under tiden som jag varit borta. Men så fort jag kom hem så tänkte jag att nu ska jag köra igång med allting. En av de största projekten startade jag direkt, och jag var inte riktigt medveten om hur mycket tid det skulle ta. Så jag har sänkt min postningsfrekvens på mina sociala medier. Det är för att jag har huvudet helt i det här projektet. Och det som jag kan berätta om det här projektet, det är att det är ett av de viktigaste projekten som jag arbetar på. Jag har städat undan jättemånga saker och kommer ägna mig åt en handfull jättestora viktiga projekt. Det är en del 2 av det stora projektet som jag gjorde med Skolverket och sexualiseringsagendan. Så det här är del 2 av det, och det tar jättemycket tid. Det är så mycket material, man måste gräva väldigt mycket, precis som jag gjorde med sexualiseringsagendan och läroplanen. Man kan säga att den här delen av det förklarar den första delen ännu bättre. Så att jag har skapat de här utredningsserierna, kan man kalla det. En utredning. Men det är så mycket arbete så det kommer behöva bli en serie, precis som det med Skolverket var. Det var en serie med videor. Det som jag ägnar mig åt mest gällande Skolverket-arbetet och hela den här sexualiseringsagendan, det är ett pågående arbete fortfarande. Och med det menar jag att just nu ägnar jag mig åt att konsulta föräldrar som har kommunikation med sina barns skolor. Jag skapar hjälpmedel för hur man ska kommunicera med skolorna, vad man kan göra, hur man kan påverka och så vidare. Så att det arbetet fortsätter, och denna del 2 visar ännu mer i varför det här började från första början. Varför togs det här in i skolan från första början? Så nu går jag in i en form av som en djupdykning och förklaring till varför vi är här från första början. Hur hamnade vi här att varenda ämne i skolan ska ha sex som ett samtal? Hur hamnade vi här från början? Det är del 2. Och del 2 kommer att bestå av texter, det kommer bestå av videor, det kommer vara också hjälpmaterial, det är jättemycket arbete. Ni som under sommaren har följt mig på Instagram har sett att jag har börjat göra textrutor med förklaringar kring olika saker. Och det här kan man tänka sig är som en kortare modell av det som jag gör på YouTube, och som ett mer lättsmält sätt till en lång text på Facebook och allt sånt här. Och jag som jobbar med kommunikation och har gjort det i många år, det som alla som jobbar med kommunikation vet är att människor smälter information på olika sätt. Vissa lyssnar, andra behöver se det, andra behöver läsa det själva och så vidare. Så det finns olika sätt att ta till sig information, och det är vad jag försöker göra här. Erbjuda viktig information i olika format till den förmåga som jag kan. Alltså det tar mycket tid, och jag kan inte göra allting i alla format, givetvis. Men jag gör mitt bästa för att få ut det som är viktigt. En sak som jag tycker är viktigt och som jag har ägnat mig åt mycket, det är att städa. Och med det menar jag att jag städar bort allt sånt här som kastas in i information som kommer ut. Till exempel information kring chat control och vaccinationskort och alla sådana här saker som
vaccinationspass heter det väl ändå. Ja. När någonting delas bara ett face value på Facebook eller så, där kastas det in en massa information och ludd och osanningar och rykten och allting, och sen så delas det vidare som ett paket. Det vill jag städa bort. Vissa tycker om det, andra tycker inte om det, för att en del har hintat lite om att jag kanske håller på att, att tona ner faran eller så. Och det är verkligen inte sant. Det som jag tonar ner, det är osanningar. Och faran finns ju där i alla fall, och jag pratar om att det här är någonting som kan hända och allt sånt här. Men det viktiga för mig är vad som händer här just nu. För att om vi tillåter en massa skräp att komma in i vår viktiga information, då har vi mycket, mycket sämre chans att slåss mot det och skapa lösningar. Vi kan inte skapa lösningar som grundar sig i lögner. Vi börjar på fel plats. Om vi tar med alla de här lögnerna och rykten och information som inte stämmer och allt sånt här, då börjar vi från en lögn. Vi kan inte börja från lögner och skapa en lösning, skapa sanning, skapa en lösning. Det är vad jag vill. Det är liksom det som är mitt mål med allt det här som jag gör. Jag vill komma åt frihet och sanning. Gilla det eller inte, vi kan inte arbeta med lögner. Det bästa sättet som jag kan förklara det här på, det här skrev jag också på Instagram för ett tag sedan, det är att jag följer ju informationen dit den tar mig. Jag börjar inte från en åsikt och låter åsikten styra mig till den information som passar. Vi kan inte jobba så, det är en lögn. Det är osanning. Jag har åsikter, jag tycker saker, men de sakerna jag tycker, ärligt talat, jag vill ju ha fel i de saker som jag tycker och tror. Jag vill ju ha fel. Men eftersom jag är en researcher, jag håller på med sanning och fakta, så tar jag mig dit som informationen tar mig istället för att låta mina åsikter styra mig dit jag vill att det ska gå. För som sagt, ärligt talat, jag vill inte att det ska vara så. Jag vill bara kunna sätta mig så här, inte bry mig. Ärligt talat, min vision är att stänga ner kanalen, prata om andra saker som inte innebär någon fara för vår frihet, mänskliga rättigheter och fara för våra barn. Målet är att stänga ner den här kanalen. Målet är att inte behöva göra det här överhuvudtaget. Målet är att inte sitta och gräva i farliga ideologier och politiska agendor större delen av min vecka. Det är målet. Jag vill inte göra det. Men nu gör jag det. För att nu behövs det. En stor del av min kommunikation online på sociala medier kommer att förändras. Bland annat... Nej, jag ska inte säga någonting än faktiskt. Du kommer märka det. Du kommer märka. En annan sak som sker bakom kulisserna också är att jag ingår i en arbetsgrupp med fantastiska, kompetenta människor i sina fält. Där vi på riktigt agerar, vi gör saker, vi försöker påverka, vi ringer, mejlar, sammanställer information, skapar hjälpmaterial, informationsblad och så vidare och försöker påverka på riktigt. Det här kommer jag också visa upp mer i mina texter, vad vi gör, vad vi ägnar oss åt. Jag har också en annan arbetsgrupp där vi håller på kring skolan och det kommer komma mycket mer av detta. Det jag ville med den här videon var att ge en lägesrapport. Det här är vad jag sysslar med just nu. Det här är vad du kan förvänta dig. Utöver det så arbetar jag med höstens retreats och vinterns retreats. För dig som inte vet vad retreat är så är det ett helgevent där vi samlas tillsammans för att jobba på oss själva. Det här är egentligen den absolut viktigaste delen. Vi kan inte påverka andra människor. Vi kan informera dem. Vi kan erbjuda information, vilket är det som jag gör här. Men vi kan inte få någon att handla eller
bete sig bättre i världen, det måste man själv göra. Man måste ha så pass mycket självinsikt, jobba på sig själv, göra sig själv modig och stark och empatisk. Och det här är vad jag erbjuder för människor. Jag skapar dessa events där vi samlas, jobbar på oss själva, tar reda på vad vi vill göra i livet, vad vi vill ägna oss åt. Gör vi rätt saker i livet? Ägnar jag mig åt rätt grejer för att må bra, för att vara det bästa som jag kan vara för min familj, för mitt community, för mitt samhälle och så vidare. I september är det höstens första och sen så planerar jag för vintern också. Under tiden så skriver jag nästa bok. Jag tror det var allt. Förmodligen inte, men låt oss säga att det var allt just nu. Så nu ska jag gå vidare och jobba med det här projektet. Nu öppnar min katt gardinerna här. Sluta så då. Det blir för ljust. Ja. Vi ses alldeles strax igen. Ha en helt fantastisk vilken dag det nu är som det här kommer ut. Hej då!